tjena, jag heter Tony Bryntsson och jag kör en Top Methanol Dragster som går i A-fuel. Och jag heter Lasse Theander, kanske mest känd från Kusta Motor på Jönköping. Och Lasse, du har ju, alltså, förutom då, det här bilandet som pågår i Jönköping, så har ju du hållit på med det här förut också. Ja, Tony och jag har hållit på i, vi hade ett team som heter GTB Racing och jag tror vi började någon gång på 79 i Ålter, men vi, de sista tror jag 5-6 åren så åkte vi Topfjord. Vi var till och med över i Amerika och körde. Och vi avslutade här på denna tävlingen för 25 år sedan. Då Tony här tog SM-guld i Topfjord. Så vi tyckte det passande nu att efter 25 år göra comeback på samma bana, samma datum. Men varför göra comeback? Alltså, ska man inte sluta på topp när man är svensk mästare? Det är väl så här att man lever bara en gång. Och då gäller det att ha roligt, eller hur? Ja, det är bara att läsa skylten uppe, vet du. Pensionärsgänget. Du kallar det för pensionärsdagis till och med? Ja, vi har nu det är 4 stycken av oss i det gamla GTB. Har varje onsdag samlas nu 2-3 månader. Och det har blivit som ett gubbdagis, så att jag tror vi fikar lika mycket som vi skruvar på bilen. Men vi har roligt och många tycker gillat, så vi har hemskt många följare då. Ute på Facebook. Och där. Men då undrar jag också, vad är det för maskin? Vad är det ni har satt ihop någonting på ert dagis då? Ja, det är ju så här att för att kunna åstadkomma det här på så kort tid som vi har gjort, så måste vi ha mycket bra hjälp till kompisar. Och då är ju Johnny Lagg, Christer Johansson och Lasse Lindqvist, de har varit helt enorma och hjälpt oss få till det. Så bilen jag har köpt av Johnny Lagg då, som står bakom oss här nu. Och sen motor och grejer, det är sånt som vi har fått komponenter från Christer Johansson. Och sen har vi byggt ihop det själva. Men det kommer från deras grund och det är deras bas. Så det är där vi börjar och sen får vi utveckla oss därifrån. Ja, där har vi Johnny Lagg. Nej, de plussade dig för att du var schysst och hjälpte till med bilen här när de skulle börja om här. Ja, men det är det som är meningen med vårat lilla team här. Vi ska ju vara 3 stycken som ska ha lika grejer och så ska vi hjälpas åt och ha roligt. Det är det som är grejen. Men den bilen du kör står där bakom? Ja. Ja, sen det är den här tredje föraren i vårt A-Fuel Team Sverige. Det är Daniel Gedborn, han är från Skellefteå. Jag pratar sakta så han förstår allting. Okej, och sen har vi västerbottning alltså. Ja, vi grabbar med hjärna. Lars Lindqvist från Kungsbacka. Okej, och Lars, det är du som får bygga ihop den här när någon bränner upp bilen? Nej, det gör vi ju gemensamt, men lite tuning. Jag har ju en kompis till oss, Christer Johansson, som är en legend. Han är tyvärr sjuk denna helgen. Han har en legend inom dragrace. Han började med det med A-fuel igen, som det heter, injekterad nitro. Och det har ju varit en lång resa. Vi har på över 40 år, inte med detta. Vi har kompressor och metanol mycket innan. Men så börja igen då med det här med nitro och det blir lite roligare. Det är, du brukar säga att det är Topfjord light. Alltså det är mycket svårare att få det här fungera och därför blir det ju intressantare såklart. Men då om vi inte pratar Topfjord utan då pratar kompressor och sådär. Vad är, alltså om man jämför, det är en jävla massa hästkrafter jämfört med kompressorbilarna. Vad är för och emot att köra med kompressor eller utan? Alltså det här är nog lite svårare att få, det är ett smalare fönster att få det injekterad nitro att fungera. Kompressorn och metanolen är lite snällare men det är ändå väldigt avancerat. Det är lite smaklak, en del vill åka pannekar, en del vill åka drottet, så det är lite vad man tycker är kul. Jag går tillbaks på förarbiten igen då, för att fråga dig om alltså, det här med att sitta, alltså det är ju mitt motorbil faktiskt. Har du kört andra klasser så du kan jämföra med liksom toppmetanol till exempel? Hur är känslan i skillnad? Nej, jag har bara kört dragster, de långa bilarna alltså. Det enda är att för 100 år sedan ungefär så körde jag metanol och kompressor då. Sen hade jag ett uppehåll på säkert 25, sen var det ett smärre återfall. Och då var det här A-fuel då, som var... Ja, det är intressant då. Och speciellt att få med Christer och gänget här då, så det har varit ett originalteam från förr. Men vad är det för maskin? Det är en Brad Anderson, både motor och topplock.
Och den är på 431 kubiktum. Utvecklar väl runt 4,5-5000 hästkrafter. Går på 97% nitrometan. Insprutad, ingen kompressor. Och kanske ett statiskt komp på 13-1. Så att the flying bomb kallar de det i USA. Så att gör man det misstag som jag gjorde igår, då smäller det. Och det gjorde det. Och vad var det för misstag du gjorde då? Jag pedalade den precis i burnouten. Och det ska man inte göra. Det sa någon timme efteråt, om jävla vet du. Det var nog gamla takter som satt i där, tror jag. När man körde toppfjol för då, då kunde man göra det. Och den förlät den grejen, men det gör inte den här bilen. Men ni fick ihop maskinen, det var inte så att det flera kolvar åt höger? Jo, det är. Vi bytte 8 kolvar, 8 startar och 2 topplock och alla stötstänger. Och ni stör sig lika glada ut ändå. Ja, det är det. Det är ju det som är grejen med att alla killar har ju någon gång plockat sönder någon sak man har fått, födelsedagspresent eller julklapp. Men sällan har man ju fått ihop det här igen. Och nu är det ju en utmaning. Det är det som är kul, det är ju att skruva. Och sen få hoppet att komma ner och kanske till och med åka fortare en gång innan. Men apropå åka fortare, har ni, men någon repa har du gjort? Ja, det var ju, jag håller ju på att gradera upp licensen. Jag hade ju högsta licens för då. Men eftersom det är 25 år sedan med all rätt så har ju den graderats ner. Så nu måste jag gradera upp den. Så igår var det krav på att jag skulle köra en burnout 60 fot. Och det gjorde vi. Nu ska vi göra likadant igen fast 100 meter. Och bromsskärmar och lite sådana ska ut då. Sen nästa steg är 200 meter. Sen måste jag göra 2 fullgasreper. Då är jag godkänd totalt för att tävla då. Så nu blir det en sjuhelvetes burnout? Ja, för fan. Det gör det. Och sen en bra repa hoppas jag. Framförallt. För fan, det var skitskönt. Jag satt som en fläskläpp, gjorde det. Men det här är tack för ett gott team. Johnny Lag, Christer Johansson, Lars Lindqvist, Daniel Gerdborn. Annars har det inte gått. Det är tack vare dem. A-Fuel Team Sweden. Hur gick det? Ja, helt underbart. Grattis till alla i teamet. Vi hade ju fått till 1 igår natt och få ihop den här motorn. Och var runt bland de andra teamen och lånade stötstänger och jag bitte gud allt, så att, ja, det känns jättebra. Men nu är det några repor kvar till för att få licensen, men sen så nästa år, då år då börjar vi i Santa Pod i, jag tror det är juni. Sen förhoppningsvis så vill jag be till våran herre att TF kan köra tävlingar och så vi får åka i Sverige någonting nästa år. Ja. Och sen blir det Hockenheim också och England igen. Så. Kommer de svenska pensionärerna att piska skit nu resten? Jajamän, vissa visar att gubbar, de kan dem också.